Där får vi nu då. Vitar fortfarande. Ja, får vi höra här någon som tycker att det är bra. Thank you.
Första utskicket. Tack för din medverkan. Han har inte fattat reglerna. Jag tror att han har fixat en ljusshow åt honom. Ja, just det. Vart är disk också? Tack för din medverkan. Välkommen åter. Tack så mycket för att ni prioriterade det här framför påskmiddag och öl. Ja, och dubbelmontage har de, det var vackert. Går och börna med den? Ja, det är klart jag gör. Jag ser på dig. Ja, han var bara... Nu jävlar! En del av det duktar.
sina bakdäck. Ja, annan teknik, bredare! Ja, just det!
Håll på hjulen på gången. Känner ni vad det går till hjärtat? Där kan vi bli dyrt. Men det är bra. Man lever varje gång. YOLO! Det är inte en del av det. Nej. Det är jättebra bild. Det är verkligen alla. Absolut. Thank you.
Thank you.
Herrens Gud, vilket vatten!